Du säger du kan vinna. Vinna? Du har en katapulta, det vet du. Och du har glömt det bara. Hej pappa! Han filmar oss. Goddag. Goddag. Jag tror elefanter, nu kommer alla samlas till vinna. Nej, du kan inte bygga. Vet du måste ta för min grind. Jag har en grind. En gris? Kolla. Ja. Varför säger du gris? Tim säger gris. Gris. Varför säger du gris? Gris. Jo, jag vet gris. Hur ska du vinna? Vilket vill vinna? Mamma kan vinna, va? Jag kan inte vara mutativa. Nej. Pappa! Jag kan titta sen. Mi. Han blir då. Al micro da video. Va? Ja. Jag filmar med dig. Va? Jag filmar. Vad sa du? Jag filmar lite grann. Nej. Varför tittar du? Jag vet. Gå. Till. Varför gör du så? Vi sitter här i soffan och tittar på pappa. Ja. Är det min tur? Ja. Jag har egentligen min tur. Jag får stora med lättare. Han fick inga poäng. Jag fick inga poäng. Jag vill ta mig. Min tur. Det är min tur. Nu är det inte för mig. Nej. Nu är det inte för mig. Jag fick 4 poäng. Varför inte stå där till? Jag fick 3 poäng. Här, du ska stå bakom den. Jag fick 3 poäng. Stod framför den. Jag fick 3 poäng. Min tur. Det här kommer nog vara enkelt för mig. Nej. Yes! Det var många. What? Alla dem. Ja, det kunde inte bli bra. Du har inte träffat dem. Du träffar inte. Det är din tur. Du träffar inte dem. Din tur! Du träffar inte dem. Oh. Din tur.
Tack. Det där var jag lite tur här. Min 4 stycken jag har. Tid då är. Nej. Nej. Jag hade. Hjälp mig nu. Vem är du? Au. Au. Din tur. Yes! 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Jag bara 3. Rolig du är. Ja, 4. Du är 8. Och jag har 9. Och jag har... Vänta, jag står först här. Det är äckligt för mig. Nej. Man får inte stå nära, det blir ingenting. Jag stod här och du stod här. Nej, men man får stå här på gullen. När du står här. Där står jag. Jag fick 2 ting. Inte hela den raden. Kolla, den var skruvad. Nu ska nummer. Jag leder med Julo. Vad tror du? 2. Och man får göra 200. Det är min tur. Det är min tur. Det är min tur. Då har du gjort 3 gånger min tur igen. Och 1. Det sista kunde bli. Ja, nej, för jag har 3 gånger. Nej. 4. Nej, jag fick 0. Nej, det är 3. Du kan ingenting om kulor. Min 4. Hitom. Okej. Det är några här. Och här. Luta. Luta. Det var en kulor i magen. Wow. Det var tajt. Pappa, Ja. Ska vi spela schack? Skulle det snöa här? Nej. Det här skulle vara Twilight. Och den är någonting. och den är inte bra. Jag vet inte. Hur var det? Vänta nu pappa. Ja. Pappa, jag får själv ta den. Nej, inte på den. Den är där uppe. Den är där uppe. Leo, hallå. Den här veckan. Kom, Vilket vi kvar. går ner. Okej. Ja, hej då. Men du. Ska vi sätta upp pjäserna? Vi ska sätta upp pjäserna. Det är det här pjäser. Vilka pjäser? Man kan Bonden och hästen. hästen och Ja. annat. Nu har den blivit. Nej, det var... Tim. Visst går vi på skolschack. Vad du finner. Den står här. Bonde. Och så har jag tornet här. Så ja. Ja. Och sen Hästen. Ja. och sen 2. Så, du börjar. Jag börjar. Så. Ja, ja. Hästen. Vänta, vi börjar om igen. Jag var inte beredd. Jag tänkte.
Men är det jag som börjar då? Om du vill. Ja, visst kan jag det. Men varför skulle du ha den? Jag Men då är... förlorar du den. Ja, ja. Okej. Inte. Det är det min. Jag vet. Men jag... Så Din. skjuter. Ja. Mm. Och så tar du ett steg med hästen. Ett steg, det ska gå så. Ja, ja. Eller ett steg. Ja. Och det var... Ja, men jag ska ha den här. Okej. Men då... Ja. Mm. Nej, inte med den, med den. Ja, men så... Ja, det kan du ta med den. Jag ledde med kungen. Han ledde med drottningen. Ja. Jag skriker ju så här. Åh, nej. Här stod de bara. Ska jag... Nej, vänta. Här flyttar jag den. Jag flyttar den till vägen. Jag flyttar på dit. Nej. Här. Så är det då. Jag kan inte öppna min banan. Gör Nej, kan inte. Ska jag hjälpa dig? Du. Va? Din tur då? Ingen kan ta mig till. Jo. Det är de som sa. Ingen. Leder jag pappa? Ingen aning. Jag har 2 hundar och jag har en trottling och en kund. Nej, du tog det. Nej, Okej, då är det min tur. Milla måste det. Disponera. Okej. Nej, men bara gör Ajax. Lite gör den. Ajax. Okej. Va? Nej. Jo, här stod jag va. Här stod jag, pappa. Sen kan den flyttas så här. Nej, jag ser inte var det stod henne. Här. Kan man... Och sen går jag till de svarta. Okej. Jag tar bonden. Kom. Du kan... Din tur. Ja, du kan inte ta mig heller. Ingen kan ta mig. Ingen kan ta mig. Tim. Jag vet också. Men alltså. Och in till en boll då. Täällä on... Oj, nej. Hallå! Läppä. Jag sätter den tillbaka. Lekyynä sen. Jag sätter den tillbaks där. Ja esim bälä. Så. Täällä on matkossa. Ja. Det är inte. Nej, det är inte. Där står tippen. Där står den. Det är jag som leder bara. Leder jag med kungen? Jag leder med den. Nej, det går inte. Det var inte bra så. Voit näitä liitsakka, joo? Jo. Och där. Hän muistaa, Jag kan ta jag med var den. inte säker. Nej, gå inte.
Där! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej, det går inte. Du kan inte heller. Jag kan ta dig. Nej. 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 Du kan inte. Jo. Det kan inte du. Kolla. Här stod den. Och här stod den. Och sen 1, 2, 3, 4. Och jag har bara flyttat 2. Till kan inte vara. Nej, men du får lära mig. Kolla. Här står Förklara den. till oss. Jag Ja, tänkte du få lyssna på vad Kolla. jag säger. Det, han gjorde så. Då kan han stå här. Han kan inte flytta dit. Nej. Och inte det, om han står där kan inte han flytta den dit Nej. heller. Kan. Nej. Då kan inte du flytta hit heller. Nej, det kan han. 1, 2, 3, 4. Och jag har flyttat 2. Nej. Då blir det orättvist. Nej, du, här stod jag och där stod den. Sen flyttade jag till. Det går inte. Det går inte med så. Då ska du ta. Man kan ta De det. finns mycket lite. Du till, hörs du? Ankel och hos gjort åt näcken. Njords. Njordstil och hos. Stiger. Ja, Näcken. jag sa till dig. Det kan inte ta med. Alltså, nämn mig fast vi 1 kilo nätter, det kan att vara skuttvän korona. Nu är det av. Nej, helt mycket. Ja. Du leder inte till. Tegna på 20. Ja, Ja. Ja, och jag leder och jag är de vunnit. lämskul gör det. Nej, Jag drar det jag vann. Jo. Att 1 kilo Ja, för då var de med drottning och jag leder. 1, 2, 3. Det är det alltid. Men jag vill se varsin match. Jag har fått 2 drottningar. Grabbar, Till jag ni kan inte ta kungen. Kungen kan ni aldrig ta. För tar ni kungen, det funkar inte. Kungen kan bara ge upp spelet. Men det går inte att ta kungen. Jag tog hans drottning. Ja, Drottningen kan man ta. Men aldrig kungen. Då är man schackmatt. Du, jag sa schack. Förlorar man kungen, då är man schackmatt. Han förlorar sin kung. Men det går inte. Det är det du säger. Och jag vet. Och löparen dit. Var ska den löpa? Löpa, du vet inte löpa, det ska vara här. Var är tornet? Till Var det vita tornet? Den hade du. Så. jag tänkte jag får sluta där. 3 steg. Jag skulle bara lägga upp det själv som Nilsson. Nej, det går inte att flytta tillbaka. Går inte? Ja. Det går inte. Och så säger att mina knäckhyttes nu Jag är om mening. Ja. När jag på Jag vill ni inte ser spela det sana det. till för Aldrig mer. Inte att ont tycker det. Ja, Man måste ackompanjera oss annat. gå. Nej, sen slå snett. Slå. Jag Jag ska säga ska min mamma efter. Nej, max 2 kan ni, med bönderna kan du antingen 1 steg eller 2. Ja, Om det inte går ena hit. om jag står här, då står han 3 steg. Så han sa så här. Jo, jag kan faktiskt flytta snett. Ja, han kan ta det men inte med samma. Det är så, med bönderna, om du ska ta en annan pjäs, Ja. då kan det gå så bra. Jag stod 1 steg. Så. Här Och vita börjar. var Tim och här var jag. Okej. Ja, får jag vara timmet och så vänder vi. Okej. Var det något? Kolla, han kan inte. Nej, inte på det Det går viset. inte. Här står han. Så kan inte han flytta snett så på en gång. Tim, du kan gå rakt fram med bonden. 2 steg max. Eller 3. Där 3 kan man inte. 1 eller 2 kan man gå. Ja, då är det så.
Vet han tog innan? Första steget kan vara 2 steg. Nej, de är inte bara. Ja. Du, du får flytta 4 steg. Du har flyttat... Så, rakt fram. Ja. Nej, Då kan du ta mig. han kommer att ta din bonde, men då kan du ta hans också. Här stod du. Ja. Du kan inte ta mig. Du kan inte heller ta mig. Jo, han kan angripa dig, Leo. Ja, om han... Med annan bonde. Ja, om du tar han tar jag dig. Alltså. Jag tar... Gå inte! Du kan visa. Nej. Varför? Här skulle min bonde kunna flytta dit. Då blir det orättvist. Tim, du kan angripa hans bonde. Med din bonde. Det som står framför löparen. Den här med tornet. Nej, det är det tornet. Inte det. Nej, inte det heller. Löparen. Inte det heller. Ta inte ut den, för då kommer han att ta din häst. Ta ett steg med din bonde, inte med den som står sidan om. Den, ett steg fram. Så, nu har du angripit hans bonde. Då har jag gripit din. Nej, ja. Nej. Men vill du slå hans bonde så kan du göra. Du får slå ner den. Ja, för bonden slår på sneden. Så Nej. han tar din också. Det gör inte så himla mycket. Inte. Nej. Leo, nu ska jag klistra dig. Nej! Jo, ja. Du får inte pilla på Ja, det. visst. Du kan få ett litet plåster på det. Att du inte pilar på den. Det känns så konstigt. Det läks. Den håller på att läkas. Ja, är det du den? Så. Det är du. Aj. Det var ditt Oj, det var tornet som hade rullat iväg. Det är du. Ingen kan ta mig. Hur kom du dit? Jaha. Ja. Nej, kan jag flytta? Kan Kan inte. Hon kan vi. Kan inte. Visst kan den inte. Nej, Men... men han kan ta din bonde med drottningen. Ja. Nej, då är jag liberal fara. Nej. Nej, det händer ingenting om du tar. Ja, Så. då har han förlorat Förlåt min. sin bonde. Ja. Ja. Aj. Där ska farfar på där. Nej, de slås ner. Ja. Nej. Jaså? Lyft upp din häst Tim. Den ramlar. Den. Vänta, kolla. Han flyttade sig inte så tog jag sig. Han flyttade sig inte värre. Jag såg inte tvär, nej. Han leder med 2 och jag leder med 4. 4 nu. Ja, det är inte så farligt. Och det är bra. Nej, hur kom du dit? Nej, det går inte. Nej, och jag flyttade. Du får inte pilla bort det. Du får inte pilla bort det. Jag är. Nej, det får du inte. Nej, jag gör det inte. Bara trycker. Så nu ska du gå igen. Kenneth. Och så hur ska det här gå för dig? Med 4 och 2. 4? Vilka 4 med 2? Bla bla.
Nej, jag vill inte. Då tar han med mig och tung. Här är äckepund. Leo, pilla inte. Pilla inte. Och det. Jag tar bort. Jag tar det. Så flyttar du. Nej, det vill inte jag. Leo, Ja, pilla inte. jag pillar inte på det. Men det är det du gör. Jag skjuter den. Det är inte kul. Leo, är du där igen? Jag tar den till. Den är sant. I klackvapen och jag iver. Och jag Nej du, nej. Här står han. Det går. Ja, så gjorde han det. Det är inte bra. Ja, ta du honom. Så. Ja, Då det tar är du då. hans lökare också. Jag leder. Nej, det är inte säkert att du leder. Jag leder med Det dem. vet man inte. Det gäller. Det Leder spelar jag? inte någon. Vad har den till där? Kungen. Jag hade en drottning också. Ja men du, de står fel. Kungen ska stå här och drottningen står på sin egen färd. Och så flyttar. Nej, det går. Är det min tur? Nej. Ja, det var det hos tur nu. Var det inte så? Jag hade kanske... Nej, det vet jag inte. Men... Jag hängde inte med. Det kan du göra. Men varför skulle du göra det? Jo. Kan jag ta han? Nej. Då måste flytta jag tillbaka. Nej men vänta, först är det Leos tur. Nej, nu har han redan flyttat. Nej, det har han inte. Han lyfter upp. Nej, så går det inte, Leo. Inte framåt. Löparen går bara på sneden. Och den går bara på gula fötter. Nå, lad os give det op, ja. Då flyttar jag. Och Ge mig skeden. Där är det. för skatorna tar koltrastarnas ungar också. Och äter upp dem. Jo, det gör de. Jag är inte snäll. Nej, de är inte snälla. Därför jag matar aldrig skap. Jag ser. Aldrig. Jag brukar alltid göra. Den där som är till slut som man kan börja på. Det är min. Det är den där. Titta. Titta. Nämen. Prata, titta. Om. Ja, fram tillbaka. Jag får inte vara med. Nej. Du var som när jag garade. Nej. Kolla, ja. Den sätter stopp. Nej. Vänta. Så var det. Pappa. Ja, När blir det min tur? snart. Pappa. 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 Ja, När blir det min tur? snart sa jag. Jag lyssnar på Leo, det. Oj. Dra lite bakåt, tillbaka lite. Så. Nu går det. Så ja.
Nej, inte röra. Inte röra. Inte. Kör. Ah. Nej. Nej, nej. Kör så här. Framåt huset. Varför? Det är för stort här. Så. Nu, prova. Aha, det är mycket träd. Ja. Det är därför de fastnar. Ja. Mm. Kör ordentligt. Prova. Så måste man trycka väldigt hårt. Ta det här. Istället. Kan du kolla om det är någonting som är fast? Nej, det är ingenting som är fast. Det är någonting som är fast. Det är det. Nej, inte på. Här. Att de får lite mer skydd. Jag tycker den ska skilja i. Jag tycker den ska också Men det är nog skydd nu. Den är skyddad. Ska vi se vad vi har? Titta, här kommer tulpanerna. Tulpanerna fram. Vad är det? Tulpan, den är en jättefin blomma. Det finns röda och gula. Det är till fåglarna där framme. Titta, här kommer jag. Det ska bli gott. Ska vi se vad har vi med? Det är persilja. Det ska man skicka till posten. Det ska man skicka över Och hela. ska vi kolla här? Det finns också. Röda. Där. Kontanter. Någonting annat. Småpisar eller? Vi kan kolla här också. Wow! Ja. Har du hittat något? Ja, det är de gula.
Ja, men det var inte så kul. Wow! En tomat! Nej, det är inte tomat. Det växer på vinden. Det är en nypon. Vi får testa den här. Ja, du kan inte lura, det kommer inte att växa. En öppen. En öppen träd. Wow, en nypon. Vad har du hittat? Är det en valnöt eller? Akta hans fötter. Tim! Det är farligt. Det är snigel. Vad var det? Snigel. Det ska man inte ha. Det är inte om dem. De är blommor. Det var lite klantigt ibland. Nu kan vi ställa det på plats. Vill du ha det? Ja, då får du lägga den lite också. Där. Akta husrestaurangen. Plocka upp pinnarna. Titta. Upp pinnarna. Ja, det är små grenar. Det ska man kasta till löven. Du kan ta där löven. Där är ju. Mamma! Kommer strax. Mamma, vänta, lukta! Någonting brinner. Någonting luktar eller brinner. Ja, känner du rädd? Ja, men Där brinner ingenting. det är någon annan person.
Hej Tim. Du kan ha den här på bordet. Här på bordet. Här är Leos också. Gud, jag tror... Jag fick en. Den är kvar. Det är fel till. Jaha. Hallå. Och en till. Ja. Och en till och en till. Jag får inte till. Har du hälft att det var blommor? Det ser ut att ha blommorna. Funkar det nu? Ja. Ett tag till. Vet du vad vi tog göra? Vi tog lite såna här nötter, såna som kommer börja blommor. Så tog vi det, trycker in så sätter vi en platta vidare. Ja, då plockar det och så vänder. Jag tror jag städar. Ja, ja. Kolla, jag gjorde den vi gav. Upp ögonen. Kan du fortsätta? Jo. Här. Städa. Kim, du ställer upp här. Ja, fint. Stilla. Vi gör här. Ja. Får vi göra det? Ja. Så jag städar. Så jag får göra lite renare. Ser du? Där kan inte blommorna växa. Det är hårt, va? Ja. Ja. Men kan du lyfta upp den? Ja, det var jag så. Så till lägger ner den, ja? Ja, det gick bra. Där. Ja. Trampa bort, ja. Ja, nu är det, nu är det Tims tur. Nu kan ni ta till Tim. Nu får jag bort på den tiden. Den här får jag också göra. Vad gör det? Ja, där kan han göra det. Men Tim. Här. Här, inte glas. Bara göra det så.
Och jag ska göra här. Det är bra. Jo. Trampa. Nej, sluta. Nej, jag får se. Du får ha. Jag vill gå. Men nej, jag tycker den är lägre blodtryck. Akta! Ja. Nu kommer. Och så vänder du. Upp. Tomt, va? Ja, nu kan du fortsätta. Ja, där. Hej! Det var tomt. Det är hårt. Det är hårt, ja. Jag ska ta det mjukt, va? Bra mjuk, ja. Jag kommer föra dig. Det är matte. Oj. Sen Och så vänder du. Så. Jättebra. jag kan göra med fingrarna. Det är sista gången jag gör det här. Hej pappa. Nej. Aj. Nu blir det hårt där också. Ja. Har du blommor? Det är allihop. Så. Jättebra. Den har jag precis gjort. Tack för det får jag. Nej, ja. Ta, det är lök. Ta bort den så ska vi checka upp. Det. Ja, Men det är bara... bara lök. Det är inte blommor. Jag var inte så... Jag ser redan frukten. Den är... Nej, den är kvar. Åh, du satte i den. Det kan du ta med dig hem och så checka upp den ikväll. Om du hittar den. Oj! Hittar du det? Visst är. Ja, men det kan man äta. Nej, det kan man äta. Ät. Ja, inte man ska tvätta det. Nej. Det ska fortsätta imorgon så får jag visa hur man gör. Sen ska vi sätta till detta. Så gör vi många hål och så sätter vi växterna. Och sen ska ni vattna dem. Det gör vi imorgon. Va? Ja, det ska vi hitta. Det ska vi nog hitta. Titta här. Vad var det? Ja, det... Jag vet inte. Tror jag.
Pappa kanske Pappa, har vad med. är det? Vilket? Alltså, mina kiwier. Du, Hej. Hej. Hej då. har väl någon av oss mycket som nektarja de ägare blir nästan verkar ut att det har ett man. Ja. Stora kurvor. Ja, men sen imorgon ska ni sätta blommor. Ja. Löj. Nu vattnar vi blommorna. Nej, nu ska vi... Är ni klara med hålen? Då kan vi sätta löken. Jätteglömde kvar. Nu sa du. Jag ska slänga det. I gammalt. Ja, det är gammalt, ja. I glaset. Det är vatten. Så. Så, ja. Fy vad surt. Fy. Nu ska vatten. Alla har fått vatten. Ska de? Så nu är det nu. Ja, nu är den det. Åh, jag glömde dem. Jaha. Den där växten. Är det mer vatten där? Vi ska till och med vatten i. Nej. Vi ska tömma det. Den är tom. Kom med det. Vad vet du mer om det här? Nu ska vi se också om det inte blir blött. Nu ska vi sortera löken. Oj, Det som man ska sätta ner. Vi sorterar löken. Här. Den har du. Så. Nej. Vad är det? Vad är det? När var det blev fullt? Ja. Alltså jag tar det här på snabbt. Ja.
Lilla bubblan. Ska den växa? Ja. Ja, det var en bulle. Jag tar lite annat. Och alla blommor. Det kommer jag göra. Jag ska lita på den. Hej! Jag tar lite av det skörda. Den ska inte växa, va? Den ska växa nu. Kom nu hit pojkar. Okej. Kom hit. Nu kan vi stoppa ner löken. Vi får välja ut de allra största. Eller den så som har en skott redan. Den kommer att växa snabbare. Och det är också. Vi får välja ut de största. Jag väljer den. Jajamän, härifrån. Ja, detta ska vi sätta ner. Den. Ja. Den. Och den som har ett skott. Skott där. Ett sån som den. Lite av skott. Det har det. Ja. Då var skotten väck. Och den har också skott. Ja, det har också. Och den har med. Det är med många. Ja. Så. Och så tar vi, Den. ja. Och vi tar alltid de största. Och mindre får vara. Nu, Det är också. nu ska vi lägga i varje hål en sån. Ett lök. Ett ög. Jag lägger ner den. Ja. Titta. Men ni ska inte missa. Skottet ska vara uppåt. Och det är rötterna. Till ska du Det också ska vara göra det. neråt. Alltid. Sen ska ni Inte vattna upp och igen. ner, utan så. Roten ska alltid vara neråt. Så. Så. Så som du håller det. Precis. Ja. Nej, Kom till, jag ska visa Ska vi dig stoppa också. ner sen? Ja. Rot